vem hon jobbar. Hon tänker det är såna där mina hon inte. Jag har med mig men om inte vi kan sätta fram ett mixlag så det är inga problem att fylla på en lag. Men om Lina ska dit, då har vi 200. Då är det ju så fast. Ja, sen är det. Såg han oss.